Klart. Ett. Två. Kör. Då är det väg då i kvällens nederlopp. V3 hans första avdelning, invändigt favoriten 1. Joppe och Tor som håller ledningen fram på utsidan 4. Hidden Pleasure. Ner i rygg på ledaren går nummer 2 Leonas Kaxi som fjärde följer nummer 5 Miracle Avec IT. Tredje invändigt nummer 10 Harpos Billy the Kid. Då är det galopp för nummer 7 Ragnar VE i kön. Upp mot 500 meters passeringen med favoriten 1 Joppe och Tors i ledningen. Halvarvet passeras där. På kilometertiden 19,4. Leder med 4 Hidden Pleasure utvändigt i ryggledaren 2 Leonas Kaxi. Andra utvändigt nummer 5 Miracle Avec IT. Tredje invändigt för nummer 10 Harpos Billy the Kid. Och sedan som tredje häst i andra spår nummer 13 Bonareds Traveller. Fjärde utvändigt 14 One Way Laser. Attack i tredje spår nu av nummer 14 One Way Laser samtidigt som varvet passeras på kilometertiden 18,7. Ledande 1 Joppe och Tor strax ut på slutrundan framåt i tredje spår 14 One Way Laser. Allt jämt utvändigt ledaren 4 Hidden Pleasure i rygg på ledaren 2 Leonas Kaxi. Och bakom sig i tredje invändigt nummer 10 Harpos Billy the Kid. Dag nummer 14, One Way Laser, landat som förstest i andra spår när vi strax har dem ut på den sista bortre. Från köposition stöter nu nummer 13, Bonareds Traveller i tredje spår. Samtidigt som ledande 1, Joppe och Tor strax passerar 1500 meter. Kilometertid 17,6. 1, Joppe och Tor strax in i slutsvängen med 14, One Way Laser på utsidan i rygg. Ledaren 2, Leonas Kaxi. Nu i andra utvändigt nummer 10 Harpos Billy the Kid. Vi har dem i slutsvängen mindre än 400 meter ifrån mål med favoriten 1 Joppe och Tors i en klar ledning till attack i tredje spår nu nummer 10 Harpos Billy the Kid. I rygg på ledaren 2 Leonas Kaxi. Klockan ringer för nummer 1 Joppe och Tors som har 200 meter kvar följd av 2 Leonas Kaxi. Joppe och Tors eller Leonas Kaxi, det står mellan dessa båda 100 meter till linjen. Klart grepp, det har Jens Larsen som är på väg mot segern med nummer 1, Joppe och Tors. Och i sulken Jens Larsen som vi hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågod. Jens Larsen vinner. Travrondens amatörmästare sista omgången är Joppe O. Tors. Gratulerar. Tack så mycket. Vad var det mest dramatiska under det här loppet? Ja, det var väl efter en 50-60 meter när man höll på att galoppera. Vad gjorde du då? Jag parerade. Hur gör man när man parerar? Jag tar upp lite grann i hästen. Jag var ju redan i ledning, så det var lugnt. Sen var det den lugna gatan? Ja, jag visste inte riktigt hur mycket Marlin hade. Hon sa ju bara luftet med och open stretch, så jag tänkte jag elda på och så får vi se. Det här låter, om man hörde mina kollegor från Axvalla, att det här är en bra häst. Jag tycker verkligen att han har utvecklats positivt, absolut. De två sista lopp här, dem har han ju lekt hem, så jo. Och du kommer vara i final i travrondens amatörmästare. Hur känns det? Jo, det känns alltid gott att gå till final. Tycker du att du är en bra kusk? ska vi lära resultaterna fortälla det? Vi låter resultaterna prata. Ja, det tycker jag är bäst. Så säger en erfaren man. Grattis! Tack! Jens Larsen, han vinner lopp 9 med nummer 1. Joppe O. Tors.